Is this broken? Works all right, or? Here's the garden. Beautiful, isn't it? Thank you.
I go. Look through. Not much to see. Let's go back though. The sixth floor. Ska ni ta ner? Ska ni ner? Vi ska titta på nästa, en annan lägenhet. Därför visste vi att vi inte fick ut om regnet. Okej. Står vi i vägen? Vi kanske vill ta något. Och då? Jag trodde du skulle ta kort, men det var inte kort. Det var inte kameran hade eller? Nej, mobil. Bor du här? Nej, jag är bara intresserad av hissar. Jaha, nej, jag var där. Va? Det bara var smålägenhet just. Ja, nej, det vet jag inte. Check out the floor passing by here. Doesn't even open the door yet. Scoot me up. Yes.
is not the elevator. Take a short ride. The lift. Nice. Now another part of the building. We just sit down and that's it.